Man har saknat många, många spelare och härligt att vara tillbaka. Du var jävligt snäll idag. Jag kommer inte att acceptera sådana grejer. Misstag kommer vi att göra, men det är viktigt att vi lär oss av dem hela tiden. Jag är helt övertygad att det kommer att bli vår största spelaraffär någonsin. Så det är, då är det väl klart att när det väl hettar till som det har gjort har det varit intensivt. Det är många pusselbitar man ska få ihop. Nej, men sluta nu. Gör inte så med honom. Om han kommer hem till Sverige så vet jag att han väljer Djurgården. På träning, bam, då går ni dit, då kämpar ni, då krigar ni, då visar ni saker och ting. Varför är det inte så på match?